Årets kvinnliga entreprenör. Tina Brunius, DZ Wellness AB. Tina Brunius har entreprenörskap i blodet. I bolaget DZ Wellness AB som hon driver tillsammans med maten förädlas lokala råvaror till miljövänliga kosmetik, hud- och kroppsvårdsprodukter under märket Dharmazone. Företaget levererar till exklusiva spa-hotell i Sverige och utomlands i konkurrens med stora internationella aktörer. Under 2014 har försäljningen tagit fart. Lagret har outsourcats lokalt, expansion skett till Norden och flera länder i Europa. Ringa på vattneteffekter märks nu hos ett flertal lokala underleverantörer i Laholm med omnejd. Sara Paulsson, Tyglust. Sara Paulsson har med enorm kreativitet och ett glödande entreprenörskap nischat Tyglust i en hårt konkurrensutsatt bransch. Unika koncept som kursverksamheten Alla kan sy och Syakuten gör hennes verksamhet till den enda i sitt slag. Med ett brinnande engagemang för ekologiska och fairtrade-tyger bygger hon ett exceptionellt sortiment i affären. Och under namnet Syhäxan delar Sara med sig av sin syglädje på blogg och Facebook. Med Tyglust har Sara skapat unika koncept som sätter Laholm på kartan i hela Sy-Sverige. Helena Nilsson, Signes konditori. Helena Nilsson har under 2014 expanderat sin verksamhet då hon tog över Café Continental i Båstad. Helena har ständigt utvecklat och expanderat sitt företag sedan starten. Nya bakugna och nya och kreativa bakverk med stor variation och sortiment. Under varumärket Signe är hon flitig på sociala medier och hon driver en blogg kring bakning och retro. Snabb på att snappa upp nyheter och hänga med i trender för att förhålla sig till sina konkurrenter. Helena har ett driv där hon vill utveckla och bygga vidare på sina verksamheter.